Repetition. Det är lördag. På lördagar. Äta. Man. Jag. Handla. I. En affär. Men. Inget. En frukt. Tycka om. Och. Vilket. Du. Inte. En banan. Två bananer. Choklad. Chokladen. Chips. En glass. Två glassar. Godis. Godiset. Idag är det lördag. På lördagar äter man godis. Lördagsgodis. Jag handlar lördagsgodis i affären. Jag handlar choklad, chips, glass och bananer. Men bananer är inget godis. Frukt är godis. Jag tycker om choklad och glass. Vilket godis tycker du om? Jag tycker inte om godis. Jag tycker om frukt. Repetition. Är. Kött. Köttet. Salt. Saltet. En tomat. Två tomater. Billig. Dyr. En. Komparera adjektiv. Dyr. Dyrare. Dyrast. Billig. Billigare. Billigast. Tomater är billigare än kött. Kött är dyrare än tomater. En ord. Billig. En billig tomat. Ett ord. Billigt. Billigt kött. Plural. Billiga. Billiga tomater. Tomater är billiga. Salt är billigt. Kött är dyrt. Kött är dyrast. Salt är billigast. Repetition. Ska. Vi. Fika. Äta. Jag. Gå. På. Ta. En kaffe. Behöva. Mat. Bra. Det är. Dyr. En restaurang. Två restauranger. Ett café. Två kaféer. En kaka. Två kakor. Eller. Hungrig, hungrigare, hungrigast. Mätt, mättare, mättast. Ganska. Jag är hungrig. Ska vi fika eller äta? Ska vi gå på café eller ska vi gå på restaurang? Jag är ganska mätt. Vi går på kafé och fikar. Jag tar en kaffe och en kaka. Vi går på restaurang. Jag är hungrig. Jag behöver mat. Vi går till en bra restaurang och äter. Det är dyrt att äta på restaurang. Det är billigt att äta på restaurang. Det är dyrt att fika. Det är billigt att fika. En färg. Två färger. Gul. Blå. Grön. Vit. Svart. Röd. Rosa. Orange. Brun.
grå, lila, gul, en ord, gult, ett ord, gula, plural, en gul banan, ett gult äpple, två gula bananer, blå, en ord, blått, ett ord, blå, plural, grön, en ord, grönt, ett ord, gröna, plural, en grön banan, ett grönt äpple, två gröna äpplen, vit, en ord, vitt, ett ord, vita, plural, svart, en ord, svart, ett ord, svarta, plural, röd, en ord, rött, ett ord, röda, plural, en röd tomat, ett rött äpple, två röda tomater, rosa, en ord, rosa, ett ord, rosa, plural, brun, en ord, brunt, ett ord, bruna, plural, grå, en ord, grått, ett ord, grå, plural, lila, en ord, lila, ett ord, lila, plural. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.